Tja YouTube och välkomna tillbaka till en helt ny video. Jag är tillbaka på tredje avsnittet på Simjay och jag har gjort lite sen förra gången, om ni har sett det. Om ni inte har sett det, gå gärna tillbaka till den förra videon. Ni behöver inte se den första Simjay-videon, för det var så jäkla länge sedan. Ett halvår sedan, eller lite mer. Oj, jäkla bugg. Så, ja, då hade jag ju helt annorlunda saker. Men jag har börjat bygga bron här. Den har snart blivit klar, eller båda är lika klara nu. Och jag ska bygga upp här någonting. Jag vet inte hur det ska se ut. Fast ja, jag har byggt en likadan här. Och sen har jag en nedgång här som ska gå till noll. Ända ner till slutet då. Shit vad det buggar. Ända ner till slutet ska den gå. Och sen här i mitten ska det bara vara ett hål. Så det ska liksom vara en trapp, en spiral som går ner. Och sen i mitten ska det inte vara någonting. Så ska det bli som en stor mine typ. Och sen om all sten jag har ska bygga en stor mur. En stor mur runt hela stan. Och sen när jag är klar med mitt hus ska jag börja ta hit folk. Så om ni kollar på mina videos, så joina den här IPn som kommer upp på skärmen nu, simjay.org. Så kan ni vara med sen när jag tar in spelare hit till denna stan. Och det kommer vara en stad som jag bara tar in spelare jag litar på. Så om jag litar på er tar jag in er. För det kommer vara så att bara de som är med i stan kan paja. Så ingen annan kan paja i stan förutom de som är med i den. För jag vill kunna lita på dem, för jag blev griefad förut. Jag har tagit bort det homet nu. Fast ja. Internetet buggar. Förlåt för det. Hoppas det inte gör så mycket. Jag vet inte varför det gör det. Jag hoppas att ni kan kolla ändå. Eller har trevligt. Och jag ska försöka. Nu har ingen aning. Det har gått typ en minut. Men ja, jag har tänkt att mina lite. Du har level 1000. Var är mina... Home. Här är mitt andra hus. Mitt gamla, som inte har blivit griefat. Var är... Shit, alltså. Okej, var är min... vanliga pickaxe? Är det den? Ja, det måste vara. Alltså. Jag vill ha pilar och pilbåge för det är kul att skjuta djur. Mitt huvud är redan uppe. Om ni undrar vad de gör så håller de på och samlar huvuden. Och bråkar lite. Sluta försöka ta saker så exempel. Ja. Va? Vad händer nu? Råkar jag slänga ut den? Så du skojar mig med shit. Vad slött internet och det? Ja, slängde jag ut den? Eller la jag den i kista? Nej. La jag den där? Ja, men det ska jag. Snälla, kan jag få döda dig? Döda mig! Kom igen då, jag vet att du kan klara det. Jag vet att du vill. Kom igen och slå mig bara. Kom igen då, jag vet att du vill slå mig. Kom igen då, slå mig då. Va? Kom igen då. Här, kom igen då. Ta mig då. Ser han inte mig? Men jag är inte osynlig. Jag kan inte vara osynlig. Skjut mig. Nej. Två liv kvar. Där är mitt huvud. Vad fint huvudet är. Steve. Bök.
Da-da-da-da-da-da-da. Revenge. Oops. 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 Jävlar vad snygg jag är. Jag borde nog fixa mitt huvud lite. Lägga till lite mer detaljer. Just det. Oj, jäklar, en pil i bakhuvudet. Fan vad snygg. Oj, ja. Okej, jag ska försöka bygga lite. Innan ni blir uttråkade. Uttråkade. Men jag ska... Oj, jäklar. Mitt headset funkar typ inte längre. Simjays. What? Men det jag ska göra är att... Jag vill inte göra det. Jag kommer tillbaka när jag har fixat trä och kommer tillbaka när jag ska börja bygga här. För jag vill bygga någonting här, men jag vet inte vad det ska vara. Något tak, slags... En till våning ska jag nu ha. Sen ska jag ha tak här. Ja, jag ska börja bygga denna bron, klart. Men jag är tillbaka snart, hejdå. Så där är jag, nu är jag tillbaka igen. Och jag ska då bygga den här. Och jag vill ha någonting sånt. Som man liksom kan se ut. Jag vill inte att man ska kunna hoppa ut. För då känns det liksom helt värdelöst. Eller inte värdelöst, men ja, värdelöst. Oj, vad många som gör nu. Tjo. Tja, tjo, tjo, tjo. Jag vet inte hur detta kommer att se ut. Jag tror att det kommer att se snyggt ut sen i slutändan. Men jag ändrar det sen om det ser helt fuckat ut. Men ändå tänkte jag med tak och sen ett stort hus där och ett stort hus där. Det skulle se rätt bra ut. Och jag har inget sånt här trä längre. Jag ger bort lite och jag ger bort en halv stack. Och jag slösade upp resten. Så ja. Det är inte så bra. Jag måste också fixa det, men jag klipper då. Shit. Word. Men jag klipper när jag hugger trä sen, för det är nog inte så jättekul, men... Ja... Jo. Jag vet inte så mycket vad jag ska prata om. Jag vet inte. Vänta. Den ska... vara så här, ja. Jag fixar glitcherna sen. Jag orkar inte fixa dem nu. Det får vara någon annan gång. Skapa upp Slamcrafter. Hur laddar man ner din musik? Hur laddar man ner min musik? Ja, det är frågan. Man crackar ner från Pirate Bay. För jag har lagt upp det där. Nej. Man kan inte ladda ner min musik. Det är bara fråga mig så skickar jag. Det går inte annars. Man kan ladda ner det från YouTube. Man kan ladda ner det från YouTube. Min musik. Skriv på YouTube. Fattar säkert. Ja. Och jag har inte varit så aktiv längre för att min dator är helt puckad just nu. Just nu kör jag inte på min dator. Fast den är helt puckad. Men han fattar inte. Så ja, det går inte så jättebra med det. Så du får ta någon slags tube downloader. Uff. Eller han får ladda ner det på en YouTube downloader. Men min dator, som sagt, har buggat helt. Detta är inte datorn som gör detta, detta är internetet. Så det är inget konstigt med det. Men ja, min dator är lite knäpp. Den börjar lägga av nu. Jag har inte köpt en ny dator än. Jag kommer att göra det någon månad. I oktober när jag fyller år, då köper jag en ny dator. Så ni bara vet. Så det blir en tag till. Men jag kommer köpa denna datorn så länge. Så det kommer inte komma upp så mycket videos på sistone. Det kommer komma upp någon i veckan bara. Det kommer inte komma upp varje dag. Någon i veckan. Fast
jag ska iväg snart. Jag ska borta 5 veckor i min sommarstuga. Det kommer bli jäkligt tråkigt. Men ja, jag ska borta 5 veckor och jag kommer sakna YouTube så jäkla mycket. 5 veckor i en sommarstuga utan en dator, tänkte jag. Jag har rätt mycket att göra, men det kommer bli långt tråkigt efter några dagar. Jag kommer ha hemlängtan direkt när jag kommer dit. Fast jag... Shit, vad läskigt. Jag hörde såna fotsteg. Ja. Vad pratar jag om? Just min dator. Den har börjat bugga nu, som jag sagt. Den kraschar. Den funkar hur bra som helst förut, för bara en månad sedan. Fast nu, just idag, så kraschar den 5 gånger i rad. Först började den låta som ett glitch. Så när jag... Det lät som... vad heter det? När... Ni vet när man kopplar in USB eller någonting i datorn så låter det så du-du. Det lät så om och om igen. Så det lät du-du, du-du, du-du. Utan att jag hade kopplat in någonting. Bara du-du, du-du, om och om igen. Och sen kraschade den. Och sen startade den. Och sen, jag kunde inte starta Skype. Jag måste få igång Skype för jag måste skicka en sak till en snubbe. Och jag måste fråga om hans mail annars. Men det börjar sådär. Så jag kan inte använda Skype eller Minecraft eller LOL på min andra dator. Eller på min dator. Det är rätt kast. För jag kan inte starta det. Jag dubbelklickar, händer ingenting. Och det är jäkligt tråkigt. Nej, detta ser inte bra ut. Det ska jag nog ha där. Och sen ska jag ha vanlig wood. Fast där ska jag så. Men jag tror faktiskt att jag börjar avsluta denna videon här. Jag vet inte länge, det kanske blir jättekort. Kanske blir... Jag tror det har blivit gått 9 minuter. Ja, men jag avslutar här. Jag hinner inte köra så mycket. Så ses vi i nästa video.